Stjärnkocken Björn Franzén avslöjar sjuka detaljen, orden som chockar alla, kan påverka. Björn Franzén, 46, är en av fyra kockar i världen med två restauranger som har tre stjärnor i Guide Michelin. Nu avslöjar han sjuka detaljerna bakom framgången. Björn Franzén är en av världens främsta kockar och blott en av fyra som driver dubbla restauranger med tre stjärnor i Guide Michelin, det högsta betyget som går att få. Den ena restaurangen, Franzén, ligger i Gamla stan i Stockholm och placerar sig på 25:e plats över världens bästa restauranger. 46-åringens andra trestjärniga restaurang heter Sen, ligger i Singapore och hamnar på 37:e plats. I det senaste avsnittet av talkshowen Bianca avslöjar stjärnkocken hemligheten bakom framgången. Chockas av Franzéns detaljer. Alla häpnar när Bianca Ingrosso frågar om vad som krävs för att få tre stjärnor, utöver bra mat. Det är mycket. Uppenbart en bra vinlista, bra lokal och bra personal, svarar Björn Franzén innan han avslöjar sina sjuka detaljer. Tvålen ska inte dofta för mycket på toaletten eftersom det kan påverka om du köper ett dyrt vin. Sedan har jag engångstandsborsta på toaletten så att du kan gå därifrån utan rödvinständer. Och det ska vara rätt mjukhet på toapappret. Allt ska vara bekvämt. Franzén har själv framställt en egen tvål eftersom det var svårt att hitta rätt bland befintliga tillverkare och han säger också att engångstandborstarna måste ha rätt hårdhet på sina strån. Det gäller att jaga detaljer hela tiden. Maten som Björn Franzén själv lagar hemma. Bianca frågar också vad som skulle hända honom om han förlorar en stjärna. Det är svårt. Jag skulle inte göra som två kockar i Frankrike gjorde och sköt sig. Så viktigt är det inte. Men för många är det över då, finito. Det finns ett bäst föredatum med den pressen jag lever med hela tiden. Att få tre stjärnor är som att vinna en Oscar, men jag måste vinna en Oscar, varje år. Men en lika detaljerad upplevelse har Franzén knappast när han lagar mat hemma till familjen. Jag lagar mest mat på helgerna när jag är ledig. Och jag är supersimpel i min smak. Jag älskar falukorv, köttbullar och fast food, säger han. Bianca sänds ikväll, 21, i Kanal 5 och på Discovery+.